Hej och välkomna till en ny video. Nu ska jag bara sätta mig. Idag ska vi köra lite Bedrock. Tänkte jag. Och förlåt för att den här videon kommer vara väldigt kort. Men hörni, som den här coola hulken jag är, så är jag på med en ny keps. Men här, de har gjort en sommaruppdatering i Bedwars som vi ska då köra. Och där var en gigantisk badboll. De har gjort en sommaruppdatering och massa snäckor och massa sånt. Men nu tänker jag att vi kör 2 teams. Ja, men det är bra. Och medan jag står och väntar så kan vi väl ändå passa på att kolla lite på den nya uppdateringen. Så det är lite badbollar, en liten strand. Ja, nu börjar vi. Gamet! Så det här kan ju bli väldigt cool. Det här kan bli väldigt cool. Men vi håller ju på här då. Men jag hoppas att det här går bra. Men förlåt för att den här videon kommer vara 3 minuter. Men det är ändå premiär liksom. Eller jag tror att det kommer vara premiär. Det kanske inte är det för att den är så kort. Men nu står jag stilla här lite ett tag för att jag vet inte varför. Nu går jag. Ska jag? Ja, vad gör jag? Ja, nu springer jag ut till min fina säng. Så det är då sängen man ska skydda. För att annars så, ja, kan man dö. Vet du vad jag med att nu samlar jag på oss lite igen med Hulken. Han ger läpple. Det här äpplet får 10 av 10. Det ska jag se mer. Men jag samlar mer. Vi samlar mer igen, och mer igen, och mer igen, och mer igen. Nu rör det på mig. Och mer igen, och mer igen. Och nu ska vi börja här. Jag ska köpa lite block. Och det här vill jag bara säga i framtiden, att det här kommer inte gå så bra. Bara för jag failar lite i slutet. Och nu kommer... Ja, där dog jag. Så då, det där spöket som ni ser där nere, det är jag. För att jag dog ju. Så, ja, det var jag. Och har jag i munnen. Ja! Snäckor eller vad det är. Jag gillar dem, men inte. Mycket verkligheten, men i spel. Jag gillar dem. Det är samma bra. Nu kommer jag fejla. Nu rucker jag in på Snapchat. Ja, men hörni. Det var allt för den här videon. Alltså, jag kunde inte göra längre för att sen så ska jag bort och sånt. Men det var allt för den här videon. Vi ses i nästa.